Så här ser den alltså ut. Den senaste bössan från YHM. Den är tillverkad i full metall och handguarden och kollen är tillverkad i slagtålig plast som vilken annan bössa som helst. Det är två saker som är lite unikt med den här bössan. Det är först och främst volt action-funktionen. Den har du sett, den finns ju på många världar att när man mantlar så ser luckan bak. Bara att det här låser den sig så du slipper hålla på och låsa upp den själv. På andra sidan så har du då release-knappen här vid. Så när du trycker på den så får du se att den åker fram där du med. Pass på. Perfekt. Skitbra, nu så ställer in hoppappen. Det andra som är unikt med det här geväret, det är att du kommer kunna köpa pipelöst färdiga kits här. Den här kommer levereras i två olika modeller. Antingen den här med crane stock eller den med vanlig fast koll som en M16 har. Sen byter du mellan M16 pipa eller CQB pipa eller någon minst mittemellan och carbine pipa då. 2,7 kilo väger den. 120 fjäder sitter i den. Tycker att ni tar och kollar in när vi mekar så här i gearboxen. Så här ser den alltså ut. Vi kan se med blotta ögat att den har kraftiga metalllager, en tefloncylinder, bolt catch-funktionen sitter här vid och den har även en skruv i springguiden här bak som gör att den inte flyttar sig från sin plats. Vi tar och lyfter på locket tycker jag för att se vad vi hittar här under. Vi har då plockat av toppen på växellådan och det vi ser direkt är att springguiden är kullagrad. Den är tillverkad i metall. Vi ser att fjädern har olika linning. Det betyder alltså att den är lättare i starten för geväret. Vi ser den här dubbellinningen här vid och här vid. Vi ser också att istället för vanliga kimbrickor så har den fjäderbelastning som kims istället. Vilket är en ganska ny och rolig lösning tycker vi. Sen har vi en pistong som har första tanden bortsågad som ni kan se här vid. Just att få rätt gear timing och så vidare. Vi har också ett stämpel i aluminium med väldigt många hål, vilket gör att det får en jämn uppblåsning på O-ringen som sitter runt om då. Det är också kullagrat inuti pistongen tillsammans med springguiden för att fylla funktion. Tefloncylinder som sagt har vi. Sen är nossen, det är air seal, det betyder att det är en O-ring inuti själva nossen för att sluta tätt mot själva cylinderhuvudets topp som går ut här. Cylinderhuvudet är gjort i plast och har ett metallrör som sticker ut från sig. Det har en singelpackning runt om här inne som ligger då mot cylindern. Jag önskar väl i sig att det kanske hade varit två där, men en är ju standard. Vi ser också att på nedersta kuggen här så har vi 4 stycken hack mot reverse latchen, vilket gör att vi inte får någon som helst bakåtrull i växellådan. Bra lösning tycker jag. Kablarna är väl ganska hårda enligt min smak. Jag tycker väl att det finns bättre kablar, men ja, helt klart dugliga. Elsystemet är ett vanligt och allting ser helt okej ut i den här växellådan tycker jag.